Hör hit alla kvinnor och män som här ute i salen sitta. Vad gingen ni ut att få höra? Vad gingen ni ut att betitta? Sagan om hästen. Hur kungar i alla de tider har tyglat sitt arma ök. Hur det drager och flåsar och lider sig fram mot nästa krök. Sagan om hästen. Vad ska man med hästar till nu för tiden när det finns bilar? Påstallmästare Hodder Stjärnsvärd. Ja, det kan man ju fråga sig, men vi har ju bilar på Åsar. Så det är en relativt modern körcentral. Men hästar och vagnar, det har vi för att bevara ett kulturarv som vi förvaltar. Som vi anser vara mycket värdefullt. Vi måste ju kunna ta emot främmande statsöverhuvud på ett värdigt sätt. Så som de förmodligen förväntar sig. I vagnar, dragna av fyra hästar. Och likaså så tycker vi att kungen och drottningen ska färdas i vagn. Det är ju så i tv-åldern att människor behöver se statsöverhuvudena, kungen och drottningen. Det får de ju se om de är i vagn. Det ser de inte om de är i bil. Jag tror att det är ett folkkärt kulturarv vi har i vårt hovstad. Ja, vad är en kung utan häst? Och vad är ett kungarike utan konungens hovstall? Drottning Margarete från Danmark är på väg till Sverige för att hälsa på sin kusin Carl den 16 Gustav. Hon kommer att mötas av månghundraåriga traditioner och ceremoniell. I hovstallet pågår förberedelserna in i det sista. En övning som aldrig tar slut i ur och skur året runt i sekler. Idag är det bara en av ständigt återkommande examina i pomp och ståt. Hovstallet har sina rutiner. Alla vet vad som väntar. Alla vet vad som ska göras. Det har man vetat ända sedan Gustav Vasas dagar. Det kungliga hovstallet är på sätt och vis en sluten värld. Ett palats för hästar mitt i stan där det ständigt pågår hemlighetsfulla preludier för kommande evenemang. Hon kokar kaffe. Ska du ha kaffe? Hinnar du det? Ja. Vi ska vara ute 20 över. 20 över åkjösses kaffe är detta. Det är en liten, jag tror inte du kan fråga de som rider sen om de behöver ha något. Så det är bara att dra till lite då. Plus att när vi kommer fram i valvet så får du dra till den. Jaha, när det är helt halvt. Ja, just det. Men inte, sen måste den kunna rulla igen när, när de ska ut därifrån. Den låser sig inte. Ja, du har jacken på att dra i. Galoppa, låt mig galoppa. Ingen som tyglar mig, ingen kan stoppa. Hoppet jag hyser, så nu vill jag hoppa. Röra på kroppa, kasta med skanken så flink som en loppa. Och stampa med hoven så svansen slår. Här var det polka, här var det polka. Frihetens korskälla donglar och slår. Polkan går, polkan går, frihetens polka går. I
kom ju dit klockan 6:30 på morgonen och då kanske hästarna har väl varit vakna en bra stund innan. Det första de tigger efter sig, det är någonting att bita i, för då får de lite hö då först. Sen gör vi rent och mockar ut ur spilterna och sen borstas ju hästarna av och snyggas till. De kungliga kusarna har ställt upp i alla väder, i fred som krig. Gustav II Adolfs stridskamrat har härjat och ärjat både i Lützen och utanför operahuset i Stockholm. Den trogne Streif har till och med kommit på museum och blivit en dyrgrip i livrustkammarens samlingar på slottet. Vad kan inte hästnamn berätta om sina ryttare och deras tidsepoker? Brandklipparen, briljant andalo, königstiger och boyfriend. Hästar som burit på kungar från Karl XI till Karl XVI Gustav. Somliga hästar tycks vara födda till aktörer. Karl XI poserar gärna med sina älsklingsdjur. Eller är det hästen som poserar med kungen? Trontillträdet 1672 blev en uppvisning i barockprakt som man väl aldrig tidigare skådat i Sverige. Häst och kung klädde sig i romersk kostymering och red ut i lysande karusellspel och ryttartävlingar. Bakom detta gyllene skal dolde sig den blott 16-årige Karl XI. Från tå till topp. Samma procedur varje morgon. Boss och ljuva drömmar borstas ur täcket. Och så av med pyjamasen. Selkammaren i hovstallets skattkammare. Där doftar läder från förra seklet och hundraåriga selar hålls mjuka genom daglig vård av selmästare och sadelmakare. Ja, de selarna som hör till sjulåsvagnen, de är ända från 1897 och där finns en del originaldetaljer kvar faktiskt. Det här är bilder av Oscar II vid Stockholmsutställningens invigning 1897, den första svenska journalfilmen. Stockholm var en gryende storstad och seldonen på de kungliga hästarna var splitter nya då. Man kommer ju nära på hästen och kan se över eventuella blessyrer och psykiska tillståndet och allt det där. Så det blir en rätt viktig visitation av hästen. Så de tar väl en kvart ungefär och då vet man precis vilken temp så att säga hästen har. Sen finryktas då man ägnar sig, ja, så att säga, fortlöpande åt sina tilldelade hästar resten av dagen. Varje dag tränas hovstallets hästar i den brusande trafiken. En kunglig dragare måste lära sig att ignorera allt som hetsar och stressar. Turen går genom stan och ut mot Djurgården. Helgeandsholmen var länge den traditionella platsen för kungliga hovstallet. Den sista stallbyggnaden där byggdes i slutet på 1600-talet. Det var Tessin den yngre som skapade ett stall som blev en fulländad katedral för hästar
och här stod en gång över 150 stycken vid krubbor utav marmor. Men efter 200 år revs byggnaden för att ge plats åt nya riksdagshuset. Ett rött tegelslott växte upp med sjöutsikt över Nybroviken. En padda, sa Werner von Heidenstam om det nya hovstallet. Och så gömde man den fina anläggningen bakom ett stort strandvägshus. Väldigt många fina naturupplevelser. Tänker närmast på den morgon som var idag. Rådjuren går upp i en skogsglänta. Det är en enorm känsla och upplevelse ute i skogen. Ja, jag tror inte de tycker så illa bara. För att skulle de göra det så skulle vi inte kunna få dem till allt det här som vi gör. Med att ha dem framför vagn och köra dem och rida dem. I och med att de är så pass stora och starka, skulle de sätta sig på tvären så hade vi inte så mycket att säga emot dem. Den här hästen heter Capriol och han är på väg till skomakan. Storstans asfalt går ganska hårt åt hästarnas hovar. De får byta skor ungefär var femte vecka. Oslagaren brukar lägga en fjädrande gummisula under skon. Den fungerar ungefär som en joggingsko för en stadstravare. Man lär dem från de är föl att de ska stå still och man lyfter fötterna på dem och verkar dem. De börjar ju redan efter en 6-7 veckor när de är små och lyfter på fötterna och knackar lite på dem. Och de hästar som är gjorda det på, de är ju alltid snälla att hålla på med. Det blir ju rutin. En förutsättning för att man ska ha det jobb, det är ju att man trivs och jobbar med hästar helt enkelt. Tycker man inte det är skojigt, då har man inte sånt här jobb. Det är O alltså. De gamla hantverkstraditioner som tillhör ett stall hålls för liv i hovstallet. Vagnar behöver lagas och textilier ses över. Idag saknas kunskaper att tillverka nya vagnar i Sverige och det är därför viktigt och nödvändigt att man underhåller de gamla och att det görs med finess och precision. Hovstallets vind är ett paradis för den som älskar gamla vagnar. Sjuglasvagnar, paradlandor, kupéer, kalescher, viktorier, trillor och slädar. Sida vid sida står veteranerna som har rullat kring med svenska kungahuset i glädje och i sorg. I slottets källarvalv finns föregångarna. Livrustkammaren är ett parkeringshus för praktkarosser och riksklenoder. Karl XI:s kröningsvagn från slutet av 1600-talet är äldst av alla. 1500 kilo gedigen prakt som rullade på Stockholms modiga gator så sent som 1869. Passagerarna har trampat på intarsia av sköldpadd och mässing. En stadsvagn för en blivande teaterkung. Gustav III färdades i en berlinare från 1760-talet med hypermodern fjädring. Vagnen anses vara den vackraste som har tillverkats i Sverige. Det finns vagnar för alla tillfällen. Även sorgen har plats för hästar och vördnadsbjudande åkdom. Gamle kungen är död. Gustav den sjätte Adolf förs till sista vilan på en svart katafalk. Husgerådskammaren har dekorerat vagnen
och svept kistan i kläde med kronor. Kungarna må vila sig, men aldrig kungens hästar. Idag ska 5 ambassadörer i tur och ordning överlämna sina akkreditivbrev till den svenska konungen. Så länge hovstallet fungerar är förhållandet till främmande makter gott. Sommartid när det är varmt och skönt, då är det ju ganska trevligt att köra det där. Men att när det är kallt och blåser och snöar och regnar gör det ju ibland, då är det ju inte så trevligt när man ska sitta i kanske 3 timmar och då kan man ju bli frusen och arg och så där, tycker att det är besvärligt, men att det får ju nog gå ändå. Det måste kännas som en saga att få färdas den korta vägen mellan utrikesdepartementet och slottet. 600 meter. Rakt över strömmen svarta vatten i ett kungarike långt upp i norr. Ja, det blir fest i Stockholm. Danska drottningen är på väg och man har förberett sig länge. Det är dags att krypa i selen. Pang! Där ramlar han ner i ett dike. Tjong! Där kläds han till kröningsfest. Än såg man aldrig hans like. Än var han som draghästa mest. Sagan om hästen. Hovstallet är en levande kulturspillra. Det är 7 man och 19 hästar som kan bjuda på stor teater när det gäller. En exklusiv trupp av premiäraktörer som ska kläs och friseras. Kostymförrådet har kläder för alla roller och väderlekar. Det är bara att välja bland statsbesöksbyxor och vinterpälsar. Hovstallets kuskar och jockeyer har onekligen sitt eget mode. Vilken bil har du? Ett, ja. Nu är det så att UD har en viss märkning, men här gäller den märkning jag säger och inte UD. Så blanda inte ihop dem. Men kör utrikesministern nu så är det okej. Men sen är utrikesministerns bil nummer 1. Det kommer att vara så hela tiden hos oss, va? Så du vet det. Sen tänker vi som vanligt på likadana. Ni håller piskorna likadant, sitter likadant, raka i ryggarna. Jag tycker att i övrigt så ser det bra ut. Jag ska bara rida runt och kika. Nu är det bara några minuter kvar innan avfärden. Och hovstallmästaren räknar sina trupper. Ett varv runt det gamla kastanjeträdet på hovstallets gård. Sen är det bara att sätta fart
Ut i vimlet, ut på scenen, rakt ut i verkligheten. Livet i hovstallet går vidare. Cirkeln är sluten. Den spralliga unghästen får ärva skylt och namn efter någon tidigare fyrbent trotjänare som har slutat sin kungliga stalltjänst. Och så blir hovstallet en saga som aldrig tar slut. Det sägs ju att en människa är inte mer än människa som allra bäst. Så lyssna på mig, människa. Precis som du är människa är jag en häst. Jag är en slav precis som ni, som drömmer om att vara fri och spränga betslets tyranni. Vem drömmer mest? Ja, eller drängen där som går och längtar till sin säng. Han drömmer om ett sorglöst år. Ja, om en äng. Där jag kan trava fritt omkring och tänka just på ingenting tills jag blir trött. Sen står jag där i gryningen och solen stiger som en vän upp ur ett hav av rött. Så är det alltså bara ni och jag. På några timmar har vi travat genom tiden
Ibland så var det fred. Ibland så blev jag riden i fälttåg, blödande av hugg och slag. Men aldrig var det då den sista striden. Vem styr historien? Jag är inte styrd och viden. Men hoppas kan man alltid. Grolle har sin dröm att en gång själv få styra.